som streamar live, folk som sitter och spelar spel, folk som gör ASMR, folk som målar, ritar, allting, folk som bara sitter och pratar, folk som skulpterar, folk som skapar saker och spelar en massa olika spel och så vidare. Och den är ju mer anpassad för just att streama live. Då det är det man gör där. Thank you.